Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Nu är det dags för en liten matrecension, en pizzarecension. Och där det är ett litet samarbete med ett företag som heter Smartson och de har då ett samarbete med Grandiosa. Och den här produkten, den är inte jag sponsrad av, jag får inte betalt för den, men jag har fått den här produkten gratis för att jag ska då recensera och de vill bara ha en ärlig åsikt. Och den som vi ska då recensera, eller jag recenserade, är den här Grandiosa. Extra allt, stenugnsbakad pizza, mozzarella och pesto med då en tomat och basilika pesto. Och ja, vad innehåller den här? Pizza med en mozzarellaost. Det är vetemjöl, mozzarellaost, tomatpuré, vatten, tomat, vegetabiliskt fett som raps och kokos. Socker, kryddor, bland annat basilika, chilipeppar och vitlök, salt, jäst, spenat och naturliga aromer, vad de nu är. Ingenting annat, så det kan ju vara ganska bra. Tillagning i mikrovågsugn eller i en vanlig konventionell ugn. 225 grader eller 200 grader i varmluftsugn. Och det enda vi ska göra det är att tuta den här pizzan ur kartongen och ta bort plasten. Och sen ska vi då grädda den här på en plåt mitt i ugnen tills osten har smält och fått lite färg. Och det kan ta 10-15 minuter. Jag tänkte prova den här med varmluftsugn 200 grader på en liten bakplåt. Personligen tror jag att egentligen att man kanske skulle haft bakplåten förvärmd i ugnen så att man kanske får en krispigare botten. Men det står inte i de här instruktionerna och de här tänker jag följa. Och sen ska vi recensera hur det här går efter det här. Så nog med det. Nu packar vi upp den här och så ska vi provsmaka sen. Sådär. Sådär ser pizzabiten ut. Tydlig doft utav pesto och ost. Det gillar jag. Något att tillägga var också att den här skulle kosta i affär där jag bor ungefär 32 kronor. Som jag då har då fått gratis. Så har det i åtanke. Den lokala pizzerien brukar ligga på runt 90 kronor. Och ärlighetens namn. Jag brukar väl inte äta vegetarisk pizza i första hand. Jag föredrar kanske ta en vesuvio eller någon pepperoni eller något sånt där. Jag gillar köttet och fettet från pizza. Men vi ska ändå prova och ge det här en chans. Se hur det här smakar. Mm. Väldigt bra och fast botten måste jag säga. Lite seg och det gillar jag. Nästan lite krispighet i alla fall i botten. Det trodde jag faktiskt inte det skulle bli. Så det gillade jag. Väldigt tydlig smak av pesto. Och det gillar jag. Väldigt behaglig mild pesto. Lite flottig egentligen från oljan. Men jag ser inget negativt med det. Ostsmaken är väldigt bra. Kanske hade hoppats på lite mer ost, men den är väldigt tydlig. Den är krämig och fyller ut munnen faktiskt ganska bra. Lite tydligare ostsmak nu när jag kom längre in ut mot kanten. Peston ligger med i varje tugga. Tomatsåsen kanske hade jag velat ha lite mer svung i. Den ligger fint där, lite bakom, men jag hade velat att den kom fram lite mer. Men huvudfokusen är mozzarellan, sorry, och peston. Och
Och det visar de väldigt tydligt i alla fall. Så att där ska de ha credits för. Det här är som sagt var en pizza för 32 spänn. Den här skulle räknas som, det står på kartongen, 2 portioner. Den där skulle jag kunna äta upp själv. Den här skulle jag kunna tänka mig köpa en gång till utan problem. Jag tycker absolut att den är värd 32 kronor. Jag hade den i ugnen på varm luft i 200 grader i faktiskt 15 minuter. Den började... Jag hade velat kanske att osten hade smält lite mer. Men jag var tvungen att ta ut den för jag tyckte att den började få lite för mycket färg i alla fall. Men den har smält annars väldigt bra i alla fall. Så grandiosa extra allt mozzarella och pesto. Det är en produkt som jag, ganska stolt ska jag i alla fall kunna säga, skulle kunna rekommendera andra att prova och köpa. Jag tycker den är prisvärd. Och det här är självklart en ärlig recension, ingen köpt recension heller. Så att det var det. Jag vill tacka Smartson och Grandiosa för det här. Jag är evigt tacksam. Gratis gott. Hoppas att jag får göra mer såna här tester. Och hoppas att du tycker att de här testerna var rolig att se. Nu kommer jag ha mig som vanligt. Jag vill i alla fall tacka en gång till. Jag finns på Instagram. Andreas_kok. Där kommer lite tester och bilder och vad som händer i mitt liv. Vi får se vad som händer i nästa klipp. Men jag hoppas vi ses snart igen. Tack så mycket. Hej då.